Axel Svedlund som går ut på sista varvet. Rannes som i fjol hade ett kanonlag och segrade i stafetten. Men nu heter de svenska mästarna Falköpings EK-lag 1. Börjar med Kim Magnusson. Sen var det Marcus Fogelund Karlsson. Och nu kommer han, Ludvig Halleröd. Det kommer att bli guld till Falköping i stafetten. Inget snack om saken. Ludvig Halleröd tar hem guldmedaljen åt Falköping.